Vilket FK står vi nu? Nu står vi i lift nummer 2, den sista liften före det stora droppet. Här har båtarna blivit snudd igen, så nu går de föran. Telefon. Och sen är det det stora droppet då, som är avslutningen innan det går in på station igen. Hur fungerar detta bonde här? Det fungerar så att det här... Nu här kommer båtarna upp. De kommer i vannet här och så tar de fäste här ner till. Och så är det gummi det här. Och så är det gummi under båtarna med. Så då blir det väldigt hög friktion här. Så då träcks båtarna upp över. De här hindrar båten från att gå baköver. Så det här sitter som små metallbitar som går in och ut. När båten går upp här så låter det tick, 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 tick. Så visst båten stoppar så fastnar den här. Men som sagt, det här är bombesäkert. Det här är mekaniskt. Det är ingen elektronik som ska ha med det här att göra.